Den började när jag var 8 år. Då hade jag 2 föräldrar som spelade väldigt mycket golf. Och de älskade att vara här ute. För det här är ju där de började spela. Och de tyckte det var väldigt kul att få med sig sina barn på golfbanan. Och det gör man ju genom att locka med den där glassen på 9:an. Vilket de gjorde. Så ett set kom lastat hem. Fina klubbor skulle det vara med rätt headcovers. Och så ut och spela. Och så får man glass efter 9. Man behövde inte spela alla hål, utan det var lite sådär, du kan få hänga på pappas väg en bit och så kör vi några hål till. Och så kom glassen. Och så, ja, så var det ju roligare och roligare. Så efter åren så, ganska snabbt så kom även mitt gröna kort. Och sen så började jag tycka att det här var väldigt kul. Så jag tävlade mer och mer. Hade en sån här plan när jag var liten att någon gång så ska jag stå på frontlinjen i de stora tävlingarna och synas på tv. Helst ville jag väl hålla den där bucklan själv, men den där målsättningen den förändrades med åren och ju äldre jag blev desto mer insåg jag att det kanske inte är jag som kommer hålla i den där. Men jag kanske kan vara en förgrunds-bakgrundsfigur till någon annan som faktiskt kan ta sig dit. Så att med mitt kunnande kunna coacha och träna någon annan att komma dit. Vilket gjorde att min egen karriär lades på hyllan och jag tog tränarsidan istället. Så var det. Det är miljön som jag får jobba på. Det är de fantastiska eleverna som man alltid möter. Jag har haft ett arbete där jag jobbat på reklamationsavdelning också. Och det är ganska kul att jämföra. För där var det ju alltid kniven på strupen när man kom dit och de var ju så förbannade de som kom dit och skulle reklamera eller byta saker. Och då hade vi ett motto och det var att få alla att gå därifrån med ett leende även om de var jätteirriterade. Här behöver vi ju inte omvända någon utan de som kommer hit de är ju lite så här istället och verkligen vill ha hjälp. Men de är minst lika glada när de går härifrån eftersom att vi har fortfarande löst ett problem åt dem. Så dels är det ju det här, träffa väldigt mycket olika människor. Alla vet vad de vill men det är väldigt många som har svårt att ta sig dit. Så jag tycker att det är väldigt kul att coacha folk på olika nivåer dit de vill. Och lära dem göra sina rörelser, sina svingar så lätta som möjligt. Min filosofi är att alla kan och blir ganska duktiga golfare. Men med rätt verktyg så kan man göra det mycket lättare. Välmående, social aktivitet, ett sätt att umgås, ett sätt att få utvidga vyer, se sig om i både Sverige och världen. Ett sätt att kunna sätta mål och träna sig till någon form av framgång där det är väldigt mätbart. Ja, egentligen det mesta man skulle behöva ha runt omkring sig för att må bra, tror jag. Långsamma promenader i fina miljöer. Jag tycker också det är fantastiskt att vi kan spela med så många olika människor. Att vi inte alltid behöver söka de som är på samma nivå. Varken åldersmässigt eller kunskapsmässigt. Utan vem som helst kan spela tillsammans med vem som helst. Det är jättehärligt tycker jag. Och jag tror det är det som gör att många fastnar för golfen. Att det är öppet, det är fritt. Inga krav på så mycket runt omkring. Utan spela med vem du vill, när du vill. Så länge man har tid att få. Jo, men alltså jag jämför lite också med andra idrotter. Det här med om man tittar på som barnidrott. Tänk så många som skulle vilja träna hockey när de vill. Träna fotboll eller innebandy eller vad det nu än är för någonting. Där du måste ha en halvtid, en saltid. Du måste ha ditt lag samlat för att kunna genomföra hela den här utövande prestationen. Men här, det är bara att cykla upp. Är det fullt på övningsgrinen, då får du ta den andra övningsgrinen. Går solen ner så får du kanske börja fundera på om du ska trampa hemåt. Men så fort den går upp igen kan du ta dig tillbaka. Det är bara några få enstaka gånger per år som banan är avstängd för tävling. Men då har ju vi lyckan att du kan ta en annan bana. Som att vi har 3 18-hålsbanor att välja på. Och dessutom korthålsbanor att träna på. Så du kan alltid komma ut. Här finns det ingenting som begränsar våra blivande golfare heller. Och det är häftigt. Och det kan jag möta ibland av nybörjare som kommer så här och säger, men var får vi vara någonstans? Ja, men ni får vara var ni vill. Jaha.
Ja, men här är buttergrin. Här finns det en buttergrin. Kom, här kan ni få slå. Här kan man träna bunkerslag. Kort och stånd får ni spela mycket som helst. Får vi vara överallt? Redan? Ja, men kör bara. Alltså, det tycker jag är härligt. För det är inte alla som tror. Så det här välkomnandet att komma och vara med. Jag kan inte få ett bra svar. Jag vet att mina kompisar frågade så sent som här i våras. Liksom. Men vad skulle du vilja göra om du inte var golfpro? Ja, men jag kan inte se mig själv i någonting annat än ett par slita golfskor och en regnjacka. Men du är ute jämt. Ja, jag är ute jämt. Det är det jag trivs med. Det är det bästa som finns. Och sen att man gör... Vissa tycker att det är enformigt. Du gör samma sak varje dag. Ja, jag gör samma sak. Men jag gör det på extremt olika sätt och jag möter väldigt, väldigt mycket olika människor. Så det blir ju inte på samma sätt. Och det kan vara en trygghet i att göra ungefär samma sak. Även om det blir på väldigt olika sätt. Så att, nej. Det är svårt att se mig någon annanstans. Jag började ju 2001 att instruera när jag släppte mina egna klubbor. Alltså det är ju snart 20 år. Det är klart som tusan gör jag på helt annat sätt nu än vad jag gjorde då. Så att man gör ju ändå inte samma sak. Och hitta finesser till hur vi kan lösa problem på smidigt sätt. Ja, nej. Det här är... Det är en livsstil. Och det är en väldigt bra livsstil. Hej, Linda Forsberg heter jag. Till vardag sitter du mig på Landeryds golfklubb. Precis utkanten av Linköping. Här sliter jag dagarna i ända med att hjälpa just dig med din framtida golfutveckling. Jag brinner för att göra det svåra till något lite lättare. Och vill verkligen att du ska förstå grunden till varför förändringar behöver göras i din golfrörelse. Du är varmt välkommen hit. Vi är PGA.